Nästa moment är att göra en grop så att jag kan borra hål med pelarborren. Jag ritar en liten prick med blyertspenna. Sätter körnaren på den lilla pricken. Försöker att hålla så stadigt jag kan. Och hamrar en gång ganska hårt. Här har jag gropen som jag har gjort med körnaren. Och jag sätter fast den i skruvstycket här så att den sitter ordentligt. Och det är som en liten kant här. Så jag lägger aluminiumbiten på den kanten. Trycker till. Och vevar ihop. Och jag behöver inte veva jättemycket. Puttar in den. Så att jag ser att själva borrstålet hamnar där gropen är. Och det är ju för att borren inte ska slinta iväg på metallen. Jag vrider på ettan. Och så borrar jag. Rakt igenom. Sätter den på 0. Drar ut den här. Tittar hur det blev. Och då ser jag att det blir som en krona här. Och den ska filas bort.